bara och visade mina presenter. Innan dess så var det med typ Lofsdalen. Innan dess vet jag inte vad det var. Och innan dess kanske man var med video. Men hej i alla fall. Det var länge sedan nu. Men jag tänkte vlogga idag. För vi är på väg till Valbo centrum för att det är... Du viskar. Du pratar som om det faktiskt var folkbil. Ja, det är ju det. Ja. Det är Kristi himmelfärdsdag idag. Så vi är lediga idag. Eller alla är lediga. Eller ja. Nej. Eller jo. Alla är lediga idag. Finns det folk som jobbar idag? Ja, det finns alltid folk som jobbar. Ja, mamma och jag är lediga idag. Kanske finns folk som jobbar. Och så är mon som jobbar mamma, men jag är ledig eftersom att det är klämd på skolorna. Gud vad det låter högt från bilen, hoppas jag hörs. Men jag har liksom typ inte haft någon motivation till att filma. Så därför har det inte blivit av. Och nu sista veckorna, eller ja, i skolan så är det väldigt mycket prov och inlämningar. Och det är bara allmänt stressigt. Men nu är jag här. Vi ska till Valbo centrum för att shoppa. Ett ypperligt tillfälle att göra det. Jag mässade Nike igår, men hon ska plugga, hon ska träna, hon ska tvätta. Hon kunde inte följa med, eller hon ville inte, men hon kunde inte. Plugga och tvätta är väl ändå det tråkigaste som finns. Så jag tycker synd om dig nu, Nike. Men ja, det är väl dit vi ska idag då och ha det lite mysigt med mamma och jag då. Ja. Innan helgen då. Jag ska till pappa i helgen. Imorgon. Ska jag dit. Och då blir mamma ensam. Ja. Hur känns det? Tråkigt. Ja. Sorgligt. Det är tråkigt för dig då. Tänk att det kommer bara skriffacka väldigt mycket. Och det är ju kul med också. Men det blir lite mycket att ha med. Men ja, men vad ska du handla i Valbo? I Valbo ska jag handla... Alltså det är en galleri. Ja. Du vet ju inte någon att det är en galleri i Valbo. Vi kommer inte veta det. För att folk bor ju överallt. Och inte... Mina följare bor i norra Sverige. Jag tror att jag är en som bor i södra Sverige. Men annars bor alla där jag bor.
jag råkar bli stor någon gång på YouTube, så vet ni vart jag bor. Och så har vi flyttat. Ja. Vi kan vara lika öppen där vart vi bor i Stockholm då. Vi bor på den och den gatan, det är numret, den porten. Kommer lastbil här också. Du, det här med gymnasiet då? Vad känner du nu att du lutar mot? Estetiska fortfarande. Fast inte en vanlig estetisk som finns på alla tråkiga gymnasium, utan en rolig estetisk som på TIS. Fast inte på en friskol. Fast det finns. Alla kommunala skolor har ju sina linjer och sina inriktningar. Medan friskolor gör ju de vill. Men jag tycker om linjerna på friskolorna, fast jag ville gå på kommunalskola. Men det är ju det. Då behöver du hitta en skola i Stockholm som har en rolig estetisk inriktning. Oh. Hur hittar du det? Genom gymnasium.se. Jag har ju hittat massa gymnasier. Från Kungsten, så. Stillrenska. Vad hette? TIS. Man måste ju nästan välja ut. TIS har det ju varit. Ja. Vad heter Kungsbacka? Nej, Kungstensbacka. Hette någonting. Vart var den då? Ja, någonstans där det som heter. Fast jag tror att alla mina gymnasier hittat, det ligger liksom i stan. Eller så här söder, öster och norr. Men jag tror Tisel låg på Östermalm. Då ligger ju ingen aning. Jag tror att de flesta låg där i mitten. Och kanske lite utanför. Eller vem. Men jag skulle också kunna gå ekonomi. Fast det känns så tråkigt att säga att jag ska gå ekonomi. Fy vad tråkigt. Kommer alla tro att den här duktiga flickan är? Nej. Och jag tänker plugga ekonomi. Jag ska bli riktigt duktig, för jag älskar matte. Det är liksom inte ens jag. Så jag måste gå estetiska för att jag vill. Men jag tänker inte gå någon teater, fast om man går teater kommer man också skådespelare. Då blir man känd. Vad sa jag det där? Sa du det högt? Nej, jag sa inte. Ingen hörde vad jag sa nyss. Och om ni gjorde det så klipper jag bort det. Man får inte säga det YouTube. För då kan man bli besliten. Anna kommer att prenumerera på mig. Haha, kul. Jag vet inte vad jag har sagt. Men jag ska gå estetiska här bestämt. Nej, det var inte. Jag tänker inte gå naturskiten. Jag tänker inte gå hotell och restaurang. Jag tänker inte gå handels. Jag tänker inte gå humanistiska programmet. Jag tänker inte gå naturbruk. Jag tänker inte gå någonting förutom estetiska. Och jag vägrar Solna gymnasium. Läroverket här. Och sen har du det, fast i gymnasieskolan. Det är så praktiskt, så heter det lent. Det är så en kommunalskola kan komma i Solna. Det är huvudgymnasiet där ju. Det är liksom deras gymnasium. Om du går på det är någon, som våran bron där. Ja. Så tråkigt. Och det är som Huddingeskolans Huddingegymnasiet. Det är liksom, det är den nysamma skolan. Nej, men alltså du förstår. Åh, herregud, 9 minuter att stänga av här. Vi återkommer när vi har kommit närmare. För att ni vill kanske inte ha en timmes lång video. Så vi ses idag. Vi är framme i Söderhamn. Jag ska ha en frukost. Vi är jättehungrig. Vi ska gå in och beställa. Och sen så ska vi äta i bilen. För det tycker jag är jättemysigt. Men nu går vi in och jag kommer ut med maten. Nu stänger vi av här. Annars kör vi inga influencers. Vi kan börja med det här som inte är enkelt.
Har du varit lite klart med McDonalds också? Jag har 2 apelsinjuice, en kaffe till mamma och en varm choklad till mig. Sen så har mamma en McMuffin utan bacon. Okej, vet. Sen med bacon. Sen så här min toast utan skinka. Det är ju gott. Älskar den här. Och sen inte sist men inte minst. Pannkaka. Alltså deras pannkakor är faktiskt väldigt coola. Vi ska säkert köpa pannkakor med kolan då. Köpa pannkakor. Vad roligt. Köpa pannkakor. Ja. Jag har ju köpt dem. Köpa pannkakor. Och ett mycket fint. Det är sådana få pannkakor. Och lite kaffemugg med silt i. Silt i sånt. Jag Men. Men. Nej, men vad vi sa. Förlåt för avbrottet där nyss, men mitt utrymme tog slut. Men så vadå? Ja, så nu har du rensat och tagit bort. Så nu har jag rensat, tagit bort lite. Men det är fortfarande väldigt knappt om utrymme, så jag tänker att jag får inte filma så långa klipp. Tja. Men jag vill bara säga det så att ni vet varför det blir avbrutet här precis. Frukosten var i alla fall jättegod. Och vi är typ snart framme. Så är det skit att de inte har vegansk. Ja, just det. Eller vegetarisk åtminstone. Hela frukosten på McDonalds är det kött. Min toast fick lite bort skinkan på, men det var liksom skinka på den och så mamma så var det bacon på den och så bla bla bla. Allt innehåller kött. Så det är liksom, så det har haft antingen vegetariskt eller veganskt. Såhär. För de som inte äter kött. De är jättebra på att göra vegetariska och veganska burgare till mat. Det ligger mig före med frukosten. Vart tog den vägen? Om McDonalds tittar på det här så kan ni... Ja, just det! Om ni vill sponsra den här kanalen så kan jag ju reklam för er om vegetariska frukost. Jag kan gärna sponsra mig med vegetarisk frukost om ni tittar på McDonalds. Men nu så måste jag stänga av så jag kan få att filma hela dagen. Ljus i bilen så. Vi säger, jag tänker att vi skulle kunna ha upp för det och kampat där igen. Där jag väl upp. Ja. Mot plantagen.
råkade bli... Det råkade bli... Tada! Det här kan jag säga, det här åt vi till frukost. McDonalds. Och så råkade det bli Max nu. Så det blir riktig hård träning. Nästa vecka. Det måste bli det. Alltså, Och så åt vi vårt godis igår. Bara för att det var typ fredag. Eller lördag. Ja. Eftersom att vi var lediga idag. Vi har godis kvar sen igår. Vi åt McDonalds frukost. Max middag. Och så blir det godis i helgen. Alltså jag orkar inte. Ja, men det får vara så den här gången. Men det är för den här gången. Ät och njut. Ät och njut säger hon. Men lite jobbigt kan det vara. Men ja, men antingen så äter man. Eller också så äter man inte. Ah, enkelt. Alltså Max. Ja. Mm. Kan du take your coke and cola? Take your food. Yes. Så här är min coke. Jag kan också ställa min coke där. Här är min coke. Skitstadig. Så, och sen mamma beställde en crispy no chicken. I love the chicken no chicken. Meny med, vad tog du för sås? Sriracha? Nej, hon tog spicy. Original spicy. Vilken konstig. Jag tog, det konstiga ser ut. Det är mycket ljusare än vad det är. Och sen så tog jag, jag har självklart strips. Oj, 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 vilken stor. Nej, det här känns inte bra. OMG. Cheese triple. Va? Varför är det hål så här? Det är hål man har. Hon trycker på mig all innan man får äta. Ja, nu har jag tryckt på alla. Nu får jag äta. Men alltså, vad är det här? Åh, herregud. Vad lyxigt det ser ut. Wow. Titta. Ser du? Vad lyxigt det ser ut. Ja. Det beställde jag. Och en Coca-Cola såklart. Och en barbecue dip. Jag behöver inte visa dina byxor kanske. Ja, mamma har köpt ett par svarta byxor i den här. Det visar mammas grejer. Visa det innan du. Men ska du kunna visa det med bilen då? För det syns ju inte. Det syns väl. Ja, men man vill ju se saker på. Ja, men det får de inte. Nej, men det får de. Passa när de så inte fastnar in och hakar in och drar kedjor. Här är min skoleoutfit. Inte. Det är min skol. Snygg topp. Det är min skolavslutningströja. Jag ska på skolavslutningen. Så här ser den ut. Så. Så här då. Så måste du sätta på den och visa sen när du kommer hem. Den är från. Så snygg. Big Book. Så man bara dör. Vi sätter det Big Book mamma. Big Book. Det heter inte Big Book. Big Book. Alltså varför inte boken ifrån? Nej, inte bok heller. Nej, Big Book. Ja, Big Book. Nej, Big Book. Du säger ju precis samma sak. Big Book. Big Book. Nej, Big Book, då blir det två. Nej. Jo. Big Book. Big Book. Big Book. På Lagerhaus köpte jag en sån här. För jag har ingen sån. Eller jag har. Så här. Nej, jag fick, jag har två stycken. Och jag fick en av min gamla kompis. Så jag vill slänga dem nu. Det är väl en bra förklaring. Släng allt som har med henne att göra. Så jag köpte en, det här är jättefint. Men jag väl lite metallsugrör. Ja. Jag hoppas ni hör mig någonting. Det spörregnar typ. Och helt enkelt. Så
antifriss. Ja, men alltså, den är hållbar, det är ett svenskt märke. Den är hållbar, det är ett svenskt märke. Stockholm, Sweden, REF, eller REI. Då är det väl inte testat på djur. Den är vegansk. Vegansk, precis. Va? Kulten. Ja, du behövde inte höra vad jag sa. Det här är det shit alltså. Det var väska, eller shopping nummer ett. Vi köpte en sak till som ligger i den här väskan. Men vart ligger den? Vi köpte 2 stycken såna här skedar. Också på Lagerhaus. Det ser ut som vanliga skedar. Men har ni sett här uppe? Det är sugrör. Då blandar man så här. Och dricker man så här. Hur smart som helst. Så de köpte vi. På Lagerhaus. Det här var nummer ett. Vad köpte vi här då? Ja! Det här är nummer 2. Köpte du någonting här? Ja. Mamma köpte en träningströja. Jag köpte min... Det här är då på Lager 157. Jag köpte min efterlängtade jeanskjol. Så ser det ut. Riktigt snygg på och riktigt snygg färg och... Ja, men den är väl allmänt fin då, tror jag. Ja, okej. Det var också nummer 2 det. Det här är den sista hårspännen. Mamma köpte en hoodie på Kubus. Jag kan se här. Mamma. Du såg så mycket som visar mig. Mamma köpte 3 par skor. Ett par ser ut. Men vi är då på väg hem nu då, som ni är.
Hammer nu då. Har du något tillägga? Nej. Nej, okej, bra. Då åker vi hem. Jag har liksom packat upp grejerna liksom bara. Men ni kan få se min lilla blomma. Den elefantöra. Den är väldigt liten. Jämför med den här. Väldigt gullig. Och så har jag vattnat lite med denna. Det är spray så här. Men jag tänkte faktiskt avsluta den här videon typ nu, eftersom att vi inte ska göra så mycket mer. Och ja, klockan är 8 eftersom att prime time är live. Men vi hoppas ni tyckte om den här videon, så får ni gärna gilla den då och prenumerera, så skulle jag bli jätteglad. Så tycker jag att vi ses i nästa video. Hejdå!